Jättelarv, det är ju inte på riktigt. Tror att det är fake? Det är 100% fake. Nej. Det finns ingen människa som reagerar sådär. De spelar ju jättedåligt. Va? Vad menar du? Det är alltså det är skådisar. Tror du? Jajamensan. Jag är helt säker, helt säker. Hur reagerar man? Nej men alltså det där är så intressant därför att när du skriver till exempel scener när folk ska råka ut för sånt där så tänker man ju alltid som regissör och som skådis. Hur reagerar man i en sån här situation? När jag träffar folk som har varit med om konstiga situationer så brukar jag alltid fråga, vad gjorde du? Skrek du? Ja. Och alla säger ju samma sak, att man reagerar inte så här. Hur gör man? Som man tror. Det beror ju på från fall till fall. Men vi hade ju till exempel i Smala Sussi, en film jag gjorde, hade vi en olycka som skedde. När en dansare i en scen blev uppskuren här i pulsådern så det bara vällde ut blod. Och kameran stod i en hel bild och rullade. Det var ju ett krisläge, killen kunde ju ha dött. Och när det här framkallades sen så kunde jag ju titta och ta tid på hur fort det gick innan första förband kom, hur olika människor reagerade. Och jag reagerade inte som jag trodde att jag gjorde. Jag gick bara fram och tillbaka. Jag gjorde ingenting. De flesta människor stod bara helt stilla och tittade. Ingen skrek, det var helt tyst. Några få jobbade och sprang ut och hämtade förbandslåda, höll upp armen. Han, killen som var skadad, han var helt tyst bara. Bara som ett exempel på hur man reagerar. De här reagerar inte alls som människor skulle göra. Jag lovar. Men håller med om det här? Jag vet inte.